Har en golf nummer 1, Nikita, nummer 2, Elisabeth Swan, nummer 3, Mars och nummer 4, The One. Där kommer ha den och där går starten. Det ser ut som att det är det vita täcket i ledningen där borta. Vi får se när det kommer i utgången av sista kurvan och in på upploppet. Det är 200 sida vid sida. Här kommer de. Det blir en seger till nummer 3, följda nummer 4 och 1. Segen till nummer 3, Mass.